Jag tycker om att fika med kompisar på min fritid. Så då brukar vi gå till fik. Men nu har mamma tvingats in på fika hos mig. Det är väl inte det bästa, men det är trevligt ibland. Är hon en av dina bästa vänner? Nej, det är hon verkligen inte. Det perfekta kaffet. Jag brukar skaka av så att det blir så starkt. För att om man inte skakar av, då blir det ju så här rågig. Då blir det starkt, tycker jag. Man ska ha det perfekta måttet. Så. Fikabröd. Vaniljbulle. Hallongrottor. Så. Hej Sofie. Ja. Ska jag hjälpa dig att ställa fram lite koppar? Ja. Jag vill gärna ha en Mumin-kopp. Nej. Det vill jag ha. Nej. Får jag inte välja? Nej. Okej. Var ska jag sitta då? Där ska jag sitta. Mm. Okej. Föräldrar kan vara lite jobbiga. Vad fin du var idag, Sofie. Ja. Har du din tröja med konstverk? Ja, det har jag. Ja, jättefin. Mm. Blir ibland lite tjat, tycker jag. Åh, vad gott det ska bli. Men hon vill ju bara väl. Hon är ju världens bästa mamma. Tycker du alltid det? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Så, tack. Då slår jag mig ner här. Mm. Ibland bråkar vi. Det har varit svårt för mig. Då har det hänt att jag smält i dörren eller, ja, och sen liksom gått hem. Och sen kan du skrika ganska mycket. Och fula ord också. Och fula ord. Jävla hora. Uff, fy! och då går jag igång. Mm. Och då så skulle jag ju kunna skänka dig iväg dig när du är på det humöret då. Mm. Men då har du ju slutat med. Ja. Jag kan bli lika arg på dig som jag är lika stolt över dig. Och jag är stolt över dig, Sofie, för du har gjort en jätteresa. När du var liten, då släppte inte du mig överhuvudtaget. Då gick du och höll mig i benet hela tiden. Du ville inte släppa taget. Och idag så har du blivit jätteduktig. Du sjunger och du agerar och du skriver och du gör allt möjligt. Du är en riktigt sån här drama queen. Mm. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!